Uppgiften var 19. Beauforts skalan är en skala för vinhalsighet skapad i början av 1800-talet av Sir Francis Beaufort. Varje steg på skalan anges med ett helt tal, alltså 0, 1, 2, 3 och upp till 12 då. Okej? Orkan. Blir det orkan där? Så ser ni tabellen där. Så sambandet mellan vinhastigheten V meter per sekund och Beaufort B, stort B, av formen. Som ni ser här, här är formen här då. Här. Okej. Stormen Hilde drabbade stora delar av Sverige den 16 november 2013. Högsta vinhastigheten uppmättes då till 29 meter per sekund. Vid beräkning av B avrundas värdet till heltal, beräknar Beaufort-talet B för vindhastigheten 29 meter per sekund. Så har vi ju V är lika med 29 meter per sekund. Så det betyder så här, om vi använder den här formen så har vi 29 är lika med 0,8365. Multiplicerar med B upphöjt till 3. Dividerar med 2. Så om vi dividerar båda led med 0,8365. Inte 63. 65. Den här blir 1. Så vad får jag då? 29 dividerar med 0,8365. Och det är jättemånga. Men jag skriver bara så här. 29 dividerar med 0,8365. B upphöjt till 3,5. Och sen tar vi upphöjt till 2 tredjedelar då. Upphöjt till 2 tredjedelar. Därför att den här blir 1, den här blir 1. Så har vi bara B kvar. Så har vi. Jag skulle kunna visa min skärm så att ni ser det. Vänta lite. Så jag skulle göra så här. Parentes där. Så har jag 29 dividerat med 0,8365. Upphöjt till. Det blir 2 dividerat med 3. Så. Så jag skulle 2,6 avrundar man till hela. Så det skulle vara 11. Och det måste vara orkan då. Därför det är närmast 12 där. Okej, då har vi B nu då. För extrema vindstyrkor finns det andra skalor. En sådan är Toro-skalan som används för vindstyrkor upp mot 100 meter per sekund. Oj, vad mycket är det. Sambandet mellan vindhastigheten V meter per sekund och talet T enligt Toro-skalan ges av formen som ni ser där. Okej, där T är avrundat till ett heltal också. Ange ett formel för B. Uttryck i T. Förenkla så långt som möjligt. Så har vi ju. Den första som vi har haft här ju. Den. Så har vi. V är lika med 0,8365. Multiplicerar B upphöjt till. 3 dividerat med 2. Och då om vi ska ha den. Den är lika med den. Så gör vi så. Så har vi 0,8365. Multiplicerar B upphöjt till 3 dividerat med 2. Är lika med 0,8365. Multiplicerar med roten ur 8. Och sen multiplicerar med T. Där är 4 upphöjt till 3,5. Så om vi dividerar båda led med 0,8365. 0,8365. Så den här är 1, den här är 1. Så har vi B är lika med 3 dividerat med 2. Är lika med. Nej. Vad är det? B upphöjt till 3 dividerat med 2. Vad säger jag nu? Roten ur 8. Multiplicerar med T är där med 4. Upphöjt till 3 dividerat med 2. Så om vi upphöjer den här med
2. Tredje delar. Så upphöjd hela den här med 2. Tredje delar. Så den här blir 1. Här är b är lika med. Roten ur 8 upphöjd till 2 tredjedelar. Och den här blir 1 också. Multiplicera med t. Och därmed 4. Alltså den här blir 1. Okej. Okay. Roten ur betyder en halv också. Så har vi b är lika med 8 upphöjd till en halv. Upphöjd till 2 tredjedelar. Multiplicera med t och därmed 4. Då har vi 8 upphöjt till den här blir 1, så har jag en tredjedel. Multiplicera med t och därmed 4. Och den här. 2 upphöjt till 3 upphöjt till en tredjedel betyder det. Så jag skriver ju det. B är lika med 2 upphöjt till 3, det är 8. Upphöjt till en tredjedel. Multiplicera med t är där med 4. Så har jag, den här blir 1 igen då. Så har vi 2. Multiplicera med t är där med 4 i parentes. Och så multiplicera jag in, så har vi 2. T är där med 8. Det är svaret.